Nice. Start Hey, the Harry. recorder. Hey, enemy here. Bak mot så oh shit. Ja, där borta. Inte där. Skjuter rygg, ja. Skjuter Relles rygg, för han går fram. Recharging my shields. Hell of a time to go shopping. Ska vi ta och hoppa in här, eller? Recharge med sköldarna. Kan ju... Jag tar på distans och skjuter fler skott igen. Om du har shopsen igen så kan jag göra den här pistolen riktigt äcklig. Jag gör det här inne. Kommer. Precis utanför seken. Fan vad jobbigt. Spring. Den behöver jag. Den behöver jag. Ton är i. Akta nu. Fortfarande upp på taket då. Ja. Vi måste gå in i seken då. Hade jag fått det där light ammot alltså, eller maggit. Fan vad jag var tagit. Fan vad han får smaka kul. Vi går fram till det tycker jag. Ja, det kan vi göra. Round two. Let's get that countdown going. Jävlar. Next ring's far. Jag behöver bara lighta maggit och så förut så blir jag nöjd. Replicators getting delivered. Jag har inte... Here comes a replicator. Varför fanns det saker? Det är guldgrejer där. Vad i helvete, det är bra saker. Den vill jag ha. Jag hoppas inte tog den, tack. Nice. Jag är nöjd. Men fan, jag fick inte tag i healgrejerna. Åh, vad jobbigt. Jag går inte ut dit igen. Jag kan ge dig en... Jag har ulti här. Ska jag göra ulti här? Ja, gör det. Det är lång tid innan runt. Ja. En och en halv minut. Vi får se om jag kan fånga den. Det gick ständigt guldmagg där med. Fånga dig en stormig natt och dag. Här finns bara du och jag. Fånga dig en fisvig natt och dag. Här finns bara skit och jag. Du och jag. Let's go this way. Är det här? Satte punkt där vi är inne på cirkeln. Okej, ska vi gå det här hållet och fightas? Eller ska vi gå det här hållet och komma undan? Det kan gå här igen. Gå bakom folk. Hur lång tid har du kvar? En minut. Ja. Vi gör damage och ta oss igenom. Target over there. Jag ser inte, träffar du eller? Ja. Ska det bara vara på kanske får dem att gömma sig bara. Ska jag bara över taget. Throw my grenade out. Är det down där? We've got 30 seconds to be somewhere else if we don't want to get cooked. Nej, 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 nej. Jag hoppar iväg för att annars dör jag. Jag hoppar iväg för annars dör jag. Jag hoppar iväg. De är där nere båda två. Ja, men jag vet det, därför jag hoppar iväg. I hope I can count on you. Care of that one. Here comes the old knuckle cluster. Ah, we're
Du såg att jag försökte döda den där i alla fall för att komma åt dig. Mm, jag kryper så långt jag kan. Han försöker rädda sin kompis. Ja. Ja. Men du räddade inte mig. Va? Jag ska bara in här och heala så kommer jag. Ska jag hämta din deathbox liksom. Har du hört något liknande innan? Den här gör så jävla ont den här pistolen. Jag har hört någonting liknande. Han kunde healat mig också. Alltså han kunde healat mig så mycket tid och inte långt ifrån. Jag lever du vet. Jag lever, du kunde healat mig alla items. Du kunde healat mig. Du kommer ingen roll, jag måste ändå hämta Peppe spiken med. Vadå måste hämta mig? Va? Spelar ingen roll för att du måste... Va? Peppe varför var du är. Oh shit! Oh. Ja, jag skulle äta P20 igen. Fan vilken rekyl det är, man får vara lite försiktig när man skjuter. Jag drog ner musen hela vägen när jag missade alla skotten.